Every day, about 500 trains arrive at the depots of Jernhusen. With modern trains, train maintenance are facing new challenges. The depot should be a safe and modern workplace, and this requires sustainable solutions. Äldre fordonstyper har den mesta tekniken monterad i underredet. På dagens moderna fordon så har man lyft upp det på taket. Jernhusen sökte en lösning som var säker för att kunna arbeta på hög höjd. Samtidigt skulle den vara flexibel så att man kan göra olika underhållsmoment uppe på taknivån. Vi besökte många produktionsanläggningar för att finna den bästa lösningen. Den lösningen som ni ser bakom oss här från FAF är den lösning som uppfyllde de krav som vi ställde på en helhetslösning. Jag som mekaniker tycker om de här utskjutbara plattformarna för att de sluter tätt mot fordonet. Jag känner inte att jag jobbar på någon hög höjd och de som jobbar under mig behöver inte vara rädda för att jag ska tappa ner något på dem. Så det blir säkert på två plan. The platform is divided into segments, which can be adjusted separately. This makes a flexible platform that adapts to a wide range of trains and enables many different maintenance possibilities. Säkert, stabilt. Underlättar ju vårt arbete väldigt mycket. Man tänker inte ens på att man är på tak och jobbar liksom. Man jobbar med bilen hemma. Man kom fram till att det var huvudet som var felaktig då. Och bara dra ut takplattformarna och traversen och så och bara byta. Jernhusen. Confident, safe and efficient train maintenance.